Då ska jag bestämma gränsvärdet i C här och jag börjar med att förenkla det här uttrycket. Så det jag får är följande. Limes x går mot 3. Och sedan så tittar jag på täljaren och nämnaren. Jag får x minus 3 kvadrat. Så täljaren kan jag skriva så här. Minus 3. X minus 3. Och här i nämnaren har jag då x minus 3. Och den här parentesen kan jag göra runt hela nämnaren om jag vill. Även att den inte står här. Det spelar ingen roll. Och då ser jag här att då har jag en faktor i täljaren och en faktor här i nämnaren som är likadana. Så de där två kan jag förenkla bort. Och då får jag limes. Jag får x går mot 3. Och kvar här då har jag bara x minus 3. Och när x går mot 3 så får jag då 3 subtraherat med 3. 3 minus 3 och det är 0. Så gränsvärdet går mot 0 i C.